Vi ska fortsätta med den här genomsnittslönen per chef. Ja, det var fel där som någon påpekade på rasten här att vi får ju inte namnet Anna och namnet Charlie, utan vi grupperar ju efter chefskolumnen och där står det ju bara 1 och 3. Vill man ha Anna och Charlie så får man joina tabellen med sig själv och så man får fram chefsnamnet som har ihop med nummer 1. Men en sak som vi ville göra då, det var att bara ha de som har en genomsnittslön som är högre än någonting. Till exempel högre än 1000. Och då kan man skriva dit ett having-villkor. Vi lämnar lite tomt här, för där ska jag skriva lite en annan sak. Och så skriver jag having. Och vad är det vi tittar på? Jo, det är average av lön. Och den skulle vara större än 1000, så. Och då försvinner ju sista raden, där, andra raden. Nummer 3, Charlie, som har genomsnittslön på sina underställda 1000. Man kan ha ett where-villkor i frågan också. Och det var därför jag lämnade tomt här. Där man lägger på ett villkor som vanligt. Till exempel att jag bara är intresserad av att räkna ut genomsnittslönen för de som har en lön som är större än 1000 också. Ja, nu blir det egentligen redundant här, för att räknar man ut genomsnittslöner för de som har en lön större än 1000, då kommer jag aldrig få någon grupp som har något annat än större än 1000. Men låt oss säga större än 100 är det, så blir det lite annorlunda. Vad är det för skillnad då på where och having? Jo, det är att where-villkoret används för att ta fram vilka anställda ska jag ta med från början. Och sen having-villkoret, det är efter att man har tagit fram genomsnitten. Ja, vilka av de genomsnitten ska vi ha med? Så man skulle kunna säga att vi börjar med att ta fram den tabellen vi jobbar med. Och står det ett join-villkor där, då görs den join. Står det join från anställda, join anställda, S-boss eller vad man nu vill ha. Sen nästa sak som körs, det är where-villkoret. Och sen grupperar man efter chef och räknar ut genomsnittslönen. Jag kan ju inte räkna ut genomsnittslönen först och sen när jag har ett totalt genomsnitt så delar jag upp det efter chef. Jag måste ju först dela upp efter chef och sen räkna ut genomsnitt per grupp. Och allra sist, här vid villkoret här, vilka av grupper man ska med i resultatet. Därmed är inte sagt att det är nödvändigt är på det viset som databashantering internt kommer att jobba. Men i de flesta fall så kommer de att göra precis så, och man kan också tänka sig att det är så även om det är, när man ska förstå vad den här frågan tar fram för resultat. Okej. Okay. Jag tror att det måste stå i den ordningen. Eller låt mig fundera lite nu. Det kanske till och med är så att jag har skrivit i fel ordning här. Det är kanske till och med så att group by måste stå efteråt. Att det ska vara där. Ni får provköra det här och kolla. När jag nu tittar på det så tror jag att det är så att group by måste vara sist. Okej, något annat? Då ska vi gå vidare och titta mer på underfrågor. Alltså när man stoppar in en SQL-fråga
inuti en annan. Till exempel på det här viset som vi gjorde där. Men först suddar vi. Så, underfrågor kan man använda på tre olika sätt. I en vanlig select-fråga så kan man stoppa in en select i resultatet på det här viset, som en kolumn. Man kan också ha det i from-listan med tabeller. Så att jag har en fråga som räknar ut, ja, alla selectfrågor ger ju en tabell som resultat, så att det blir så att det kommer en tabell till där i listan. Och som vi såg förut så kunde man ha det i where-villkoret på det här viset. Om vi tittar på varianten med where-villkor där igen, så, som är det vanligaste då kan man säga. Så ofta kan man göra en och samma fråga på åtminstone tre olika sätt i SQL. Om jag ska koppla ihop maskar och äpplen nu igen, och så vill jag ha svar på vilka maskar bor i gröna äpplen. Ja, jag måste ju titta i bägge tabellerna. Dels i äppeltabellen för att se vilka äpplen som är gröna. Och sen i maskartabellen för att se vilka maskar som bor där. Då kan man göra det på ett antal sätt. Eller tre i alla fall. Och vi har ju sett implicit join och explicit join. Har vi varianten med implicit join så blir det någonting i den här stilen. Select id namn längd from maskar, komma äpplen. Och skriver jag sådär så blir det kartesisk produkt. Så jag måste lägga på ett where-villkor som säger att maskar.bor i är lika med äpplen.id. Och då kopplar jag ihop, då blir det en riktig join istället för kartesisk produkt. Jag kopplar ihop varje mask med det äpple som den masken bor i. Men jag var ju bara intresserad av gröna äpplen. Så jag har ett where-villkor till. Men jag kan inte skriva where en gång till. Utan jag skriver and. Äpplen.färg är lika med grönt. Sådär. Så blir det nästan rätt. Vad är det för fel på den frågan? Ett stort fel. Ja. Det blir det två gånger. Ja. Vilket ID är det där? Är det det från maskartabellen eller äppletabellen? Så att jag måste skriva dit maskar punkt. Det är inget fel att skriva dit för mycket tabell. Till exempel här hade det ju inte behövt maskar.bor i, det finns bara en bor, men det kan göra frågan tydligare att ha med det, så att man direkt ser att det är maskartabellen du tittar på. Det var det första sättet med implicit join, så kan vi ha explicit join. Maskar id, namn och längd som förut, from, och nu skriver jag då maskar join äpplen on villkoret
maskar.ori ska vara lika med äpple.id. Och så var det där med att äpplena skulle vara gröna. Och då skriver jag det som, inte som en del av join-villkoret, att jag skriver and. För att join-villkoret är ju hur man kopplar ihop tabellen. Och då blir det lite konstigt om man dessutom lägger till en sak till, att det är gröna äpplen. Det kan hända att det funkar, och en del skriver så ibland. Men frågan tycker jag blir begripligare om det står ett where-villkor här, äpplen.färg är lika med grönt. Sådär. Och sen har vi en tredje variant, underfråga. Och sättet som man kan tänka då, det är att ja, vi börjar med att leta rätt på vilka äpplen som är gröna. Det är äpple 2. Och sen kollar vi vilka maskar som bor i äpple 2. Och det där skulle man ju kunna göra som två stycken frågor och stoppa in resultatet från den första i den andra frågan. Men det är lite dumt. Det är bättre att stoppa in hela den första frågan i den andra. Det vill säga så här. Om jag börjar här nere till höger istället för från början, så börjar jag med den inre frågan. Jag börjar med att ta fram ID från gröna äpplen. Select ID från äpplen. Where färg är lika med grönt. Det där gav vi bara det där som resultat. Och sen stoppar vi in det där. Jag sätter in en parentes och stoppar in i en fråga som tar fram de maskar som hör dit. Eller bor där. Select, vad sa vi, ID, namn och mängd från maskar where bor i. Det är lite mer selektiver som är från. Och ni ser att där behövde jag ju faktiskt inte skriva maskar.id, för att den här yttre frågan, den jobbar ju bara med maskatabellen. Och den inre frågan som jobbar med äppletabellen och dess i. Sen bör man egentligen göra en ändring här. För nu hade vi bara ett äpple som är grönt. Och då står det då, where bor i är lika med 2, kan man säga att det står. Men vad händer om det finns flera gröna äpplen? Så att man får fler rader i mellanresultatet från den inre frågan. Ja, då skulle man göra lika med jämförelse med flera värden, och det funkar inte så bra. Utan då är det bättre att vi kommer ihåg den här in-operatorn. Man kunde ha en hel lista med värden. Where någonting är lika med 1,2,3 och så vidare. Så att vi byter ut likhetstecknet här. Och så skriver vi in istället. I vissa databashanterare funkar det med lika med, så länge det bara blir ett värde ut från den undre frågan. Men så fort vi lägger till ett grönt äpple till, så kommer frågan inte funka längre. Jag har för mig att SQL Server faktiskt ger fel direkt här, men jag ska inte lova hur det gör. Då får ni provköra också. Okej. Vilken är bäst då? Av de här tre sätten. Ja, man kan ju undra på prestanda och sånt.
Men som vi har sagt förut, det finns en frågeoptimerare i databashanteraren som väljer ut det snabbaste sättet att få fram svaret enligt den här specifikationen som SQL-frågan egentligen är. Och då bör de här frågorna ge ungefär samma sätt att söka ut svaret. Det ska ju ge samma resultat. De är inte riktigt lika, de är inte riktigt ekvivalenta för att jag står och funderar på om det blir några dubbletter i en del frågor. Men jag tror inte att det blir det i det här fallet. Så de borde vara kvar. Alltså, egentligen borde databashanteraren vara exakt lika snabb och ge svar från alla. Men inget är perfekt, inte ens frågeoptimerare. Så att det kan variera lite. Nu är det så att beroende på vilken bok man läser så rekommenderar de olika saker här. Muraks bok säger att explicita joinar oftast är snabbare. Medan en annan bok som heter SQL Performance Tuning som säger att underfrågor kan vara snabba. Men då gäller SQL Server 2000 bara, så det kan hända att det har ändrats i 2012. Men man får nog, om man har en så kritisk tillämpning så att det spelar roll, då måste man nästan provköra och mäta, för att det är så mycket saker som spelar in här. Exakt hur data ser ut, exakt hur den datorn man kör på ser ut och så vidare. Så att, och förstås programversion. Så att man måste nästan provköra för att kunna välja. Och sen, som vanligt, innan man börjar byta frågorna, då är det att man ska lägga på index på tabellen för att få snabbhet. Hade ni tittat på indexstrukturer i grundkursen, i A-kursen? Nej, det kommer jag lämna lite grann sen. Man lägger på extra datastrukturer i databashanteraren så att den snabbare hittar saker. Och att byta en fråga kan ge lite förbättringar, men att lägga på ett bra index på en tabell, det är sånt som gör skillnaden mellan att frågan ger svar på en sekund eller att det tar åratal att köra. Sen är det lite andra saker också som skulle kunna skilja det, att vill jag använda resultat från äppeltabellen, ja, då funkar inte det här så bra. Jag vill ha med vikten på det äpplet som man bor i kanske. Och här så att säga försvinner ju all äppelinformation när det här värdet 2 förs över dit. Här, eftersom jag var tvungen att tala om att det är ID i maskartabellen, så inser ni att raderna, kolumnerna från äppeltabellen är fortfarande med här, så att man kan få med det resultatet. Så vill man ha information från äppeltabellen så får man välja någon av dem där. Men huvudsakligen är att det som man tycker blir tydligast. Okej, okay, frågor? Jag har en fråga. Mm? Jag tänker på intersect och except. Mm? Man skulle kunna lösa den med intersect också, eller något man joinar först. Ja, jag kan ju göra så här att jag måste ju göra först joinen så att jag får fram de maskar som bor i gröna äpplen. Och det går ju att ställa frågan något i stil med att jag vill ha fram alla maskar som samtidigt är med ibland de maskar som bor i det gröna äpplet. Men det var lite bonörigt egentligen, för att när jag väl har joinat ihop maskar med äpplen, då har jag ju redan fått resultatet på något vis. Ja, jag förstår, men jag tänker mest, ja. Alltså, man använder intersect och except mest, ja, för en tabell, eller? Man kan ju göra en join först och sen jobba med mängd operationer, intersection och så vidare på det resultatet från join. Det kan man ju. Ja. Det är inget konstigt med det. Det är bara att just i det här exemplet så är det kanske inte så. Man skulle ju kunna göra någonting. Jag tar fram alla maskar
utom de maskar som inte bor i gröna. Något i den stilen skulle man ju kunna göra. Men jag tror att i det här fallet så blir det bara ett extra steg som egentligen är onödigt. Men det är riktigt att i andra sammanhang. Om jag till exempel vill ha fram alla maskar som bor i äpplen som inte är gröna, så kanske det vore bättre. Något annat? Då ska vi titta på ål och sam. Det vill säga, det finns ett sätt att i SQL få fram till exempel de som har en lön som är högre än alla chefsgenomsnitten. Ja, vi ska titta på vad jag menar. Men först suddar vi ut de här tre varianterna. Om det inte är några flera frågor på det här exemplet. Låt oss ta de där genomsnittslönerna per chef igen. Ni kommer ihåg, select average av lön från anställda, group by chef. Och så skriver jag en fråga som ser ut så här någonting. Select stjärna. Från anställda, where lön, och nu kommer det att bli lite konstigt här i början, där lönen är större än select average of lön. Om det bara stod så här. Select stjärna från anställda. Where lön är större än select average av lön från anställda. Oh, vad är det den här frågan gör för någonting? Vilka anställda är det man får fram? De som har högre än average lön. Ja, de som har högre lön än genomsnittet. Och genomsnittet blir 8 genom 3. Då, så att det är 2, någonting. Så att egentligen är det bara Anna som har högre lön i genomsnittet. Stämmer inte det? Jag tror det. Om jag nu ändrar frågan så att istället för att ta fram genomsnittslönen för alla så skriver jag group by chef. Har ingen chefskolumn där, utan jag får bara ut group by chef här, så att jag får ut dels Annas underställdas genomsnitt som är 1500 och sen Charlies underställdas genomsnitt som är 1000. Då har jag två värden. Och nu blir frågan plötsligt lite konstig här. Så det är kvarna för anställda där lönen är större än, ja, vilken av dem är det vi jämför med? Och när man gör så här, då kan man skriva dit all eller sum. Jag vill ha de anställda som har en lön som är högre än alla genomsnitten eller som är högre än minst något av genomsnitten. Så. Fallet så den här inre frågan, den är ju så att säga helt losskopplad från den yttre. Jag kunde
tittar på bara den inre frågan och sen räknar ut resultatet. Det är rätt smittigt. Men säg att jag på något vis har en koppling mellan dem. Det finns ju en koppling i och med att när jag väl har räknat ut resultatet så använder jag det i den yttre frågan. Men säg att den inre frågan på något vis beror av den yttre. Exempel. Vilka maskar bor i ett äpple med minst med våra data nu så skulle det egentligen bara vara intressant att titta på Anna och Sven som bor i minst två, men säg 10 stycken också. Vilka maskar bor i ett äpple med minst 10 maskar i? Vilka maskar är det som är trångbodda? Så att säga? Ja, låt oss få ihop en fråga. Jag skulle ju kunna börja med någonting i stil med att göra en group by på bor i kolumnerna. Count från maskar, group by bor i, having som antal count större än 10. Och sen skulle jag kunna jobba vidare med det. Men låt oss göra så här. Jag skriver på det här viset. Jag tar fram alla kolumnerna från maskartabellen. Where? Och sen i en underfråga här nu så ska jag räkna ut hur många maskar som bor i samma äpple som den här masken. Antalet maskar som bor i samma äpple som jag är större än 10. Och den där inre frågan nu, som räknar ut hur många maskar bor i samma äpple som den här masken som vi tittar på just nu. Ja, den måste ju på något vis använda sig lite av den där. För att det är olika svar på den här inre frågan beroende på vilken mask det är vi just nu tittar på i den yttre frågan. Så låt oss göra en sån fråga. Select. Och vi skulle ju räkna, ni kommer ihåg count stjärna, räkna rader. Och vad är det vi räknar rader i? Nu blir jag väldigt förvirrad av mitt svar. Jag räknar äpplen. Enligt vad jag har skrivit här i mina anteckningar så ska jag räkna hur många äpplen som den här masken bor i. Och det blir ju alltid ett äpple. Det här är galet. Jag måste ju på något vis räkna maskar. Maskar as andra. Jag måste ha en inre fråga. Jag kan ju inte titta i äppeltabellen och räkna hur många maskar som bor i det äpplet. För att det står ju inte i äppeltabellen. Det är ju i maskartabellen som det står hur många maskar som bor i äpplet. Så att jag får göra ett alias för maskartabellen. Och det jag ska kolla på här nu, det är ju hur många maskar är det som bor i, alltså har samma värde på bor i kolumnen som den här masken som jag tittar på nu. Och då är det så att nu får inte plats. Så.
antalet maskar som bor i samma äpple som den där andra masken. Nej, vi ändrar. Jag vänder på det här. Ursäkta. Antalet maskar i den här andra aliaset för maskartabellen som bor i samma äpple som den där masken som jag just nu håller på att titta på. Så jag kryssar mot exempel här, för det är fel. Så, nu tror jag att det blev rätt här. Den inre frågan räknar hur många maskar bor i samma äpple som den där masken där. Och då ser ni att jag använder maskaraliaset. Det är egentligen det vanliga namnet. Och sen använder jag andra aliaset, som ju är ett annat alias för samma tabell. Det hade varit ett tydligare exempel om jag hade två olika tabeller. Men nu blev det som det blev, jag hade skrivit fel från början. Grejen här är alltså att den här inre frågan, den kan jag inte räkna ut separat. För ni ser att klipper jag ut den här inre frågan och klistrar in den i Management Studio och försöker köra den, så kommer jag få ett fel. Så det kan föra från maskar, alltså andra, var andra funktioner är lika med maskar, vad är det för någonting? Jag har ju gjort ett alias för maskar där, så att det finns ingen som heter maskar i den inre frågan. Utan det är ju maskar från den yttre frågan. Och det här kallar man, när man har en inre fråga som beror på den yttre frågan, så kan man kalla det för en rekursiv underfråga. Eller kanske en beroende underfråga. Det vill säga den beror på den yttre frågan. Ja, var det någon som förstod tillräckligt mycket för att kunna ställa frågor? Skulle du kunna alltså, joina där ute och sen använda joinsen där inne också? Eller hur? Alltså, de finns alltid under frågorna. Du menar, kan man i underfrågan alltid referera till den här tabellen i en yttre fråga? Ja. Ja, det kan man göra. Sen är det ju så att optimeraren tittar på frågan och ser att ja, den här måste jag kanske räkna ut på nytt för varje rad i maskartabellen. Om den inte hittar något smartare sätt att göra det. Medan när man har en sån här fråga, den kan man ju räkna ut en gång och sen kan man köra resten av frågan. Men där då, för då kör du ju, får man ställa igen egentligen, då är det samma tabell. Ja, det är ju samma tabell egentligen, men rent logiskt tänker jag att både det är måste ju, tunga. Det är ju så att säga två olika frågor, så att även fast jag kallar i bägge tabellerna och tittar i anställda tabellen, så är det, om man ser det som att man går igenom tabellen och tittar i den, så är det en genomgång där och sen en helt annan genomgång där. Så trots att det står anställda där och jag håller på med lön och sånt, så är det olika körningar, så att säga. Man kan säga att det är olika scopes. Ja, det kan man säga. Ofta så har man ju lite mer komplexa frågor som man ska köra. Och då är det bra att kunna dela upp det i flera steg, till exempel med underfrågor. Det kan underlätta. Och speciellt eftersom att när man har underfrågor som inte är beroende av den yttre frågan, då kan man köra den frågan separat och prova och se vad resultatet blir, om det funkar. Och att det kan göra det lättare. En annan sak som kan underlätta när man
ska göra komplicerade frågor, det är att dela upp den i flera steg med hjälp av vyer. Och har ni lärt er i grundkursen vad en vy är för något? Man kan så att säga skapa en vy. Låt oss säga vyn. Lön per chef. S select chef, genomsnittslön från anställda group by chef. Om man då tittar på den här SQL-frågan, så är det ju samma som vi körde förut. Ta fram genomsnittslönen per chef. Så vi får ut en tabell som såg ut på det här viset. Nummer 1 och nummer 3. 1500 och 1000. Och sen vill jag kanske kalla genomsnittslönen för S-snitt till exempel. Om jag kör det här som en selektfråga bara, den här inramade biten, ja, då får jag ut resultatet. Och så får jag skriva av det någonting. Men om jag säger create view lön per chef, då skapar databashanteraren en lön per chef vy som ser ut som en tabell. Jag kan skriva till exempel sen select stjärna från lön per chef och överhuvudtaget använda den i SQL-frågor som om det var en tabell. Nu är det ingen tabell som verkligen har lagrats i databasen, utan vad det är för någonting, det är att databashanteraren lagrar den här frågan. Kommer ihåg att den heter lön per chef, och när man då använder den sen i en SQL-fråga, då vet den att då stoppar den egentligen in den här definitionen i den här SQL-frågan som använder lön per chef. Det där kan vara ett bra sätt att dela upp frågor. Jag kan göra dem i flera steg. Sen när jag då ska jobba med lön per chef, ja, då kan jag använda den här vyn. Och det kan vara mycket lättare att försöka skriva allting upp som en annan fråga. En nackdel med det här då, det är ju att man namnrymden, alltså det här namnet lön per chef, det ligger ju i databasen. Och den som ska jobba med databasen får till att börja med låta bli och kalla någonting annat, till exempel en tabell för lön per chef. Och när man ska förstå vad databasen innehåller för något, så dyker den där upp bland allting annat och man undrar varför finns den där. Nej, det var för att jag använder den i en fråga någon gång. Då kan det vara bra att ha vyer som bara finns i en viss fråga. Det är så att säga frågelokal, en temporär. Och det finns i SQL Server. Det heter Common Table Expressions, CTE. Man kan i sådär. Man kan i SQL Server säga på det här viset. With lön per chef as, och så inom parenteser räknar jag upp eller skriver den där selektfrågan. Och sen skriver jag min riktiga fråga som jag hade tänkt. Till exempel från maskar och lön per chef. Och vad ytterligare saker jag hade tänkt.
Det vill säga, nu kan jag använda lön per chef som om det var en tabell. Eller för den delen by. Det är bara att den finns nu tillgänglig i den här SQL-frågan. Så att den ligger inte och skräpar kvar sen och att jag måste ta bort den. Och att andra får komma ihåg att använda samma namn. Och det här kan vara ett bra sätt att dela upp komplicerade frågor i flera steg. Jag kan göra en with lön per chef. Och sen kan jag kanske ytterligare ett sånt här common table expression. Som använder sig av lön per chef. Och gör så att säga nästa steg i frågan. Det där är en bra sak just i SQL-server. En del andra databashanterare har inte den här finessen. Utan där får man göra byer istället. Så att det är en frågelokal by kan man säga. Och som vanligt med byer så är det inte så att den räknar ut och lagrar det här som ett resultat. Utan vad den gör egentligen är att den tar det här, den här select-frågan och stoppar in den sen i den här nästa frågan. Och kör alltihopa på en gång. Frågor på det? Sen har vi ändrar i datat, lägger till poster och sånt. Men det har ni ju sett i A-kursen, har ni inte det här? Insert, för att lägga in rader i tabellerna till exempel. Vi gjorde ju ett projekt där, om jag förstår sånt. Så att, jag ska bara väldigt kort nämna här nu att ja, man lägger in rader med insert, man tar bort rader med delete. Och har man bara så att man ska ändra en rad så är det update. Och man kan lägga in, ta bort och ändra många rader åt gången. Men jag tänker inte gå igenom några detaljer om det. Jag ska bara nämna ett par saker. Och det är att har man en, har man data i databasen som man vill lägga in i en tabell så kan man göra select into. Så att man så att säga kör en fråga, får ett resultat och sen lägger in det i en tabell. Så slipper man sitta och köra SQL-frågan, kopiera och klistra in i insert-kommandot. Sen har vi lite grann kvar, men det får vi spara till nästa föreläsning som egentligen handlar om design och underhåll och sånt. Frågor innan vi slutar. Då är vi klara för idag.